Okej, okay, mannar. Move out. Jäklar, ett gäng. Satan, du. Nu är skjuts utav helvete härifrån någonstans. Du kanske lagt till den här mikrodagger på alla soldater, tror jag. För jag, du har den under equipment sen. Så den kan ni peka ut ganska exakt med koordinater. Ja, kontakt! Den riktningen! Håll bunken! Helikopter kommer nu. Västligt. Laddar på HSP. Vart är ettan nu då? Jag ligger här vid huset. Satan, vi har kamrat nere. Ska se den jävla helikoptern. Jag... Kan du peka ut den så kommer jag... Denna riktning är helikoptern. Kommer komma tillbaka där från snart skulle jag tro. Fuck, jag är... Vad behövs med dig? Nej, det är lugnt, jag klarar mig. Jag bara måste paketera mig själv. Jag har tagit en snyting i sidan av västen. Ställ ner bilen där igen, så. Det låter som att helikoptern passerar här borta någonstans. 146 grader. Då ser man sig. Nej, här kommer han. Västligt. Ah, fuck! Det där, kan jag säga. Nej! Han kraschade. Det är tur för oss. Jag befinner mig här i alla fall. Sitta, ja. Nordväst. Peka ut, måla ner. Var någon där borta eventuellt? Själva. Har du någon bandage, Oskar, skulle jag kunna tänka mig att få en på vänster på benen? Nej, jag ska bara få stoppa på mig själv först. Ja. Jag har varit på mycket av allting. Shit, han släpar dig. Släpar mig i skydd, vet du. Morfin, tänker jag. Fix det, ska vi se. Okej, taget. Det kan jag. Jag
Under kraftbeskjutning här. Ja, tar det. Mm-hmm. Jag blir... Tre. Och fler på väg. Jävlar. Så de är duktiga på avancerat tycker jag. Men de skjuter från skogen där någonstans. Men jag ser inga. De är där. Jävlar vad någon pepprade på mig. De ser ju mig i alla fall. Jag har pekat ut. Okej. Fan, det var långa 5 meter. Ja, men, ja, det var långa 5 meter. Täck mig, täck vänster, täck vänster. Elda på bara, yep. Skotta, skotta. Okej, 4, rör dig, rör dig. Hallå? Grabbar, det ser jävla bra. Satan, vi tror att ladda om. KSP här nere, ut med muren. 4 träffar. Jag är bakom med gröna huset. Ja. Jag ska se vad har vi med satans menyerna. Jag täcker åt vänster, höger om huset här. Jag bantaserar det. Nej. Jag täcker nej, jag höger om huset, spanar av. Jag täcker vänster här om huset. Fan, det är någon jävla som ligger där satans. Där, jag markerar ut han. Han springer med muren där borta. Ja. Gör det. Jajamän, 2 man har där. Rör sig ditåt. Jag springer till muren. Ja, jag är redo för fight igen. Jag springer fram till muren jag också. Ta ball. Fokusera med granatkraften. Måla ner, måla ner. Smäller det tungt också. Repetera. Jag har fått där. Ja, han är där nere. Nere. Säg igen. Han är nere, han är nere. Ja. Confirmed kill. Vänta, där uppe någonting. Okay. Han springer bakom träden. Nej, ja. Han springer på hit nu. Lider av det här satans svin. Ja. Återsamling var? Ja, vid muren här. Beroende på vad chefen tycker att vi ska röra oss åt för håll. Vi ska upp ditåt. Nordvästligt. Okej, okay. Ja men då täcker jag er så rör ni er först och så den som passerar sista man säger till, ryck över till nästa muren. Säger ni bara till när ni är över då, eller så. Snyggt. Jag passerar. Jajamän. Taget, jag täcker det. Tills ni har kommit en bit och satt er ner igen. Kan täcka. Vi springer till muren här framme. Ja, ettan rör sig. Får nästa täcka. Bra Oskar. Passerar er nu då. Yes. Trean på plats. Fyran rör dig. Täcker. Jag täcker. Ja, ettan rör sig. Okej, går upp på höjden här med KSP. Lägger mig ner.
Kusten ser klar ut i min riktning hitåt. Jag spanar nordöstligt. Yes. Har ett buskage framför mig dock som jag inte ser bakom. Ja, jag kan täcka er så rör ni er. Ja. Ska jag hjälpa plats? Yes. Ska vi se, då inventorar jag här och kollar lite ammunition. Långa band till K-spänn bara nu, jag kryper fram. Cool. Västlig riktning tror jag det smaller ifrån. Nej. Sydöstligt. Någonstans. Ja. Nu är det inte så mycket kvar på kullen där. Kommer in i mitten av det nu. Har ni sett den? Ettan, lägg av. Ett taget. KSP laddar om här så att han rör sig inte särskilt mycket just nu. Nej, ett tag. Snygg omblandning. Jaha, anmälan eller att säga. Ammo skaderapport på denna, gubbar. Mm. Ja, vi ska se. Var är ni någonstans? Det är huset. Ja, det var ni som började det. Då kommer jag. Okej, alla med, alla friska, alla check. Stentligt på grabbar. Okej, då tycker jag vi rör oss. Varsin sida kåken då, fram till muren. Jag går med ettan, eller med trean. Ettan och trean, bakom det trean. Svammas. Fyran då, var tog han vägen då? Ja, ni går höger om huset. Jag kommer. Fram är vi muren. Ja, men K-spänn klar. Vi har kontakt vänster. Han var beväpnad. Han lever. Han väntar då. Vad, ska vi gå och gripa honom eller? Jag fick bara en eller två salver i magen på. Du har en pilot. Det är piloten för helikoptern. Ja, fy fan. Ser de ut så där de jävlar? Det är bra kamouflage som man måste skjuta ut sig. Springa runt i terrängen. Det är blå. Ska vi se. Vad tänker vi? Går vi runt eller? Ja, går jag. Okej, bakåt tillbaka här. Ska vi se det här tvåan. Nej, Tonsjö på mig, Tonsjö. Jag är bakom Warrior. Ja. Trean är med, eller ettan är med nu, trean. Han är i ladan. Kan du dö någon gång, ditt äckel? Dog han eller? Leksan. Få ner den jäveln in med en granat där. We need to dig in the race. Satan, jag är träffad. Jag får köra en sån här jävel. Vad sa du, Oskar? Filt, ligg still. Vad gör du för något då? Jag försöker att laga din brutna arm. Ja. Så må du få in på det, så kanske du blir lite glad. Mm. Vad är status? Vad tog ni vägen? Sökte ni skydd där inne? Ja. Oh. Knallar upp här. Okej. Okay. Undersöker den här jäveln. Kommer ner nu då. Yes. Då ska vi se, då ska vi upp. Satan, nu är det mörkt alltså. Nej. Inte? Nej. Tycker du det är ljust? Ja. Brightness för högsta. Vi drar oss ditåt. Jaha, du kör med. Åh nej! Satan! Kontakt! Nej! Han kommer in bakhåll! Han kommer in i ladan! Jag är ner. Alla ner. Nej. Ska vi brassa på lite här. Ska vi skjuta en i taget eller ska vi... Jag går till husknuten här borta så skjut. Mm, jag är bakom fyran. Frågan är... Okej. Ni kommunicerar när ni båda är redo då? Just det. Ja, fan.
Så, ja, trean redo. Ja, ni får samsynka där. Tvåan, status. Ja, tvåan redo. Ja, tre, två, ett, sju. Fick du iväg din trean? Ja, det var puff sa det bara. Oh, ja, skyddar man där. Bakåt, bakåt, bakåt. Vänster, Oskar. Vänster. Stå inte där. Den där jävla på. Vänster, för fan. Stå inte där. Den där satan jävla på. Jaha. Nu hade man väl haft ett till. Är det någon som har nog rökt då? Ja. Vi ser. Ut med tvåan. Lägg gärna en åt det där hållet. Så jag kan springa efter och leta p-skott kanske. Lägg ut den där så jag kan få... Ja, jag har fem rök. Täckning bakåt. Ja, ös ut dem bara mot stridsvagnen så att vi kan få lite skydd. Eventuellt göra en omfattning då. Ni kan ju röra er ditåt. Försöka flanka något. Mm. När ni har fått ut röken. Jag kommer dra mig tillbaka och försöka hitta... ett p-skott. Oh fuck, det var sprängt. Jävlar! Skydd! Händer någonting? Nej. Nej, förlåt. Nej, det var en rök. Okay. Ja, du tog upp den i Night Vision va? Då såg man inte riktigt. Ja, jag såg att jag hade slängt ut sista röken. Jag bara, fuck, det såg ut som en spräng. Den bara studsade iväg. Oh, shit. Jag kommer tillbaka. Kan ni peka ut ungefär var den där jäveln stod då? Där, ett taget. Skydd manna, skydd bara. Till när du skjuter. Ja, jag är på väg fram än så länge. Har ni granater och grejer så kasta lite. Men träffa inte mig. Jag kommer rycka fram här. Okej, okay, osäkrat. Vi får se om jag kan ta mig fram här. Kan ni peka ut den igen om det är någon som uttaget har visuellt? Oh, satan. Ganska nära, okej. Okay. Det är bra. Oh, hur fan det här blir. Det här blir spännande. Men jag har en extra robot i ryggen så eftersom jag kan inte ladda den. Okej, okay, skott kommer. Okay. Helvete, jag ser ju knappt vad jag skjuter. Den bet inte den där heller, eller hur? Nej. Den där T-19 är grov alltså. Ja, den är grov. Men har vi några granater eller? Granat ut. Oh shit. Jag tog en kula, oklart. Jag lever men kan vara från det här hållet. Kom gärna upp och täck om det är möjligt. Men vad är jävla... Morfin, det är dags igen. För helvete, det klarar jag. Dubbed upp. Okej. Okay. Ska vi se om jag hade några fler granater. Det har jag. Akta detta. Skydd då. Fy fan, du, då hade du tur. Skjut, lägg den ner för helvete. Den där även skjuter igenom allt. Åh fy fan, han eldar på igenom kåken här. Bara bultar i min kuk kan jag säga. Är du död? Förlåt. Du, jag hittar en ny robot. Vänta, ska du säga. Nej, jag kör respawn på den. Nu kan vi undersöka om vi har något. Har du rökt, Trän? Kan vi röra oss? Jag tror jag vet vad det är, men jag är inte helt hundra. Röken slutar. Ja. Det ligger massa rök framför tanken. Jag har faktiskt en robot. Jag. Bra. Vadå, Trän? Menar du att det ligger mycket rök? Hur då? Aktiverad alltså. Det är okay. Rök som fan. Okej.
Det är ju synd att man... Ja, nu så. Det är ju synd att man inte... Fan, är den jäveln? Han ska vara där, va? Där, usch. Jag tycker han riktat hitåt, ja, men... Ja. Vi har ju tur att han inte trycker på med stora kanoner. Satan. Den där tålde den. Oj, där kom det! Ja, ja. Oh, snyggt två, men den jäveln verkar ju fortfarande hålla igång. Satan. Ja, mannen. Den, han vägrar dö, vet du. Mm. Oh! Oj, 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 nu har han öppnat upp. Vad... Vad hände där? Var det... Tittade du fram, Warrior, eller? Skydd för fan, lägg den ner. Lägg den ner, färvete. Han blåste på den. Jaha, nej, men det är väl bara tillbaka, manna. Det här, jag tänker inte offra livet för den här jäveln. Jag kommer tillbaka... Trean, är du kvar? Ja, jag spånar om. Ja, du stendog, ja. Ja, är det någon som är i närheten av här, eller? Du, det ligger för fan bara köttbitar kvar av dig. Hjälmen och... Eller? Jag ser... Fan knappt. När du åkte ner i backen. Det är nog det. Okej. Okay. Är det någon som är i närheten av mig som kan täcka? Nej, alla är döda. Alla är döda.